vi på Grangärde hembygdsgård och bredvid mig så har jag Barbro som är aktiv i dräkten här i Grangärdebygden, eller hur? Och vi ska få veta mera om Grangärdedräkten. Vad är det för fin dräkt du har? Grangärdedräkten jag har på mig. Ja. Det finns både en mansdräkt, en damdräkt och en flickdräkt och en pojkdräkt. Men den ser ut så här då med damen då. Har med granna färgerna och sådär. Vad är det som är typiskt för dräkten då? Det typiska är att den skulle vara grann. För vad ska man säga, Saxdalens folkdanslag på den tiden när de dansade, då hade de udda dräkter allihop och fick mycket kritik för det. Och då på 40-talet så skapade de den här dräkten för att de ska ha en enhetlig dräkt att dansa i. Och då, de gröna färgerna i livet och mössan och väskan, det symboliserar åkrarna och ängarna, det gröna. Och det här blanka silvertråden här i förklä, det symboliserar vatten och sjöarna. Och sen de här järnmärkena och broschen här, det symboliserar malmen. Och granarna på väskan, det symboliserar skogen. Och den här symbolen på väskan, det är taget från Grangärdes den här... Sockenvapen, va? Ja, sockenvapen har de tagit det ifrån. Så symboliserar det här på dräkten då. Så, och då började det egentligen då med Saxdalens folkdanslag och att de ville ha en enhetlig dräkt. När var det här? Var det på 1947? 47 var den klar? Ja, då var den klar och de dansade i den första gången. Men sen invigdes den 48. Så det är en ganska ung dräkt. Men, hur gick det till när de tog fram den här dräkten? Du berättade ju lite om färgerna. Var det någon kommitté eller var det? Ja. Det var Saxdalens folkdanslag. De bildade en kommitté. Det var 2 herrar och deras fruar som satte ihop den här dräkten då. Men det var sagt att de ville ha en granndräkt. Ja. Och det blev en granndräkt. Och grann i form av färger? Ja, och det ville de ha. Ja. Men sen berättade du för mig att det finns 2 varianter. En lite äldre och en yngre. Framförallt med kvinnodräkten, eller hur? Ja, även mansdräkten alltså. För då på 40-talet då var det väldigt populärt att sy på maskin. Då sydde de mycket på maskin. Ja. Det var populärt då. Och så hade man bomullsblus och bomullsskjorta. Och sen köpte man det spetsen man fick tag i. Det här mellan spetsen och ordspetsen och på kragen. Och även en trädd tyllspets på hettan. Det hade man då. Men sen ville... Det var någon Grangärde hembygdsförening som ville ge den här dräkten en högre status och tog kontakt med Falun museum där då, med någon där. Och då fick dräkten en linneblus och knypplade spetsar, ordspets och mellanspets. Och hettan fick den här knypplade spetsen. Som stycke här då. Och sen fick de det att spetsen ska ligga slätt ner runt huvudet och det är jättesvårt att få till. Ja. Och sen att man ska handsy så mycket som möjligt. Och sen har man på den nya blusen handsydda knapphål och knappar. Och det kan ni se på den där inne sen. Ja. När var det här i tid då? Ungefär när man 60, jag tror 60-talet någon gång. På 60-talet, då ville man liksom göra den lite mer... Ja, jag har hört det. Men jag letade efter ett årtal på det här pappret, men det hittade jag inte. Ja. Men jag tror det. Ja. Jag kom in på 90-talet på det här. Eller kan det vara 70-talet? Ja, ja någonstans 60-70-talet. Nej, det kan 60-70-talet för att jag sydde till min dotter på 80-talet och då var det linneblus och då va. Ja, med handsydda knapphål. Ja, det var det. Ja. Så den här är ju sydd före det liksom då. Ja. Och vilka är det som använder dräkten då? Du pratade om Saxdalens folkdanslag, men sen var den populär sen när den kom så att flera började använda den där. Ja, just nu så är den väldigt populär och det har varit ett väldigt jobbigt år med dräkten.
Jaha. Det är väldigt många äldre dräkter som byter ägare. Jaha. Äldre blir för gamla då och de ärver. Ja. Och även äldre dräkter säljs och yngre köper. Och då ofta så får jag rycka in och sy om och sy in och fålla ner och fålla upp och sådär va. Och när det är sommar här då är det väldigt många återvändare som har den här dräkten i sin familj. De kommer ursprungligen härifrån va. Mm. Och ofta så vill de komplettera, de här snörmärlorna går sönder och band vill de ha och sådär va. Mm. Så när det är sommar då är det väldigt många bortifrån som kommer och vill komplettera. Och då får du hjälpa dem då? Då jag som direktkommitté för att vi jobbar då för att det ska finnas material att köpa på ett ställe. Ja. För när jag sydde till min dotter då fick man fara runt på en det ena och det andra stället och försöka skrapa ihop material själv. Ja. Eller väva själv då. Ja. Men idag då har vi en väverska som väver åt hembygdsföreningen då. Så allt material kan de köpa här. Mm. Och då, det hon väver då, är det förklädestyg då förstås? Ja, det är förklädestyget och det här livtyget och västtyget det här som är randigt också. Men en annan randning än den här. Ja. Det väver en väverska åt oss och vi köper in garn och skickar till henne då. Mm. Och det är yllegarn som väver. Och så sen det här bandet då som jag tog i. Det försöker vi väva själva. Ja. Och vi försöker få hjälp med att få det uppsatt och så försöker vi väva det själva. Och sen tofsarna har vi en person som gör också då. Ha. Så vi sprider ut lite. Och det här då, det är kläder i kjolen Ja. och det köper vi. Mm. På. Och det är samma kläder i byxan på här också då. Ja. Och här har linneskjorta också. Och sen har han ju västen då som är sånt här vävt Ja. tyg då. Och den här fina sjalen då? Ja, Den köper ni också då? den har vi. Det är svårt att köpa det i Sverige så den senaste sjalen den är tryckt i Österrike Ja. och den är yllemuslim. Mm. Och det här är ju en tidigare sjal Mm. och jag tror att det här är yllemuslim det här också men den här har blå blommor på. Ja. Den senaste sjalen vi fick den hade inga blå blommor på. Och det står inte i papperna att det ska vara några blå blommor på utan det står att det ska vara röda rosor på röd botten och yllemuslim. Och Ja. det har vi. Men folket är vana vid att de vill ha de här blå blommorna och då får de ta en bomullssjal istället Mm. om de vill det. Alltså det här med sjal det hänger mycket på vad man kan lyckas få tag i Ja. när man ska ha det. Ja, det är klart. Och då blir det lite olika med sjalen och har blivit så genom åren. Ja. Men grunden är den röda sjalen med röda rosorna. Och sen kan det vara lite varianter om det är blå blommor Ja, och så. en då. del blommor kan vara lite rosa och sådär. Va? Mm. Grunden har vi där. Ja. Ja. Ja, men om man nu tittar på det här programmet om grangärdedräkten och så blir man väldigt intresserad av att ha en egen grangärdedräkt. Då verkar det ändå finnas ganska många äldre som man kan kanske få tag på begagnat. Ja. Men också nytt då. Man kan köpa material. Man går in på Grangärde hembygdsförenings hemsida och där står det och finns bilder. Och det står det vem de ska kontakta och det är ju mig i första hand. Mm. Och man kan köpa, vi jobbar för att man ska köpa allt material hos oss och det finns mönster och det finns arbetsbeskrivning hur man jobbar och syr. Mm. Så är man lite sykunnig kan man sy det. Kan man Eller också får man leja någon annan som kan hjälpa sig. Ja. Och det var väldigt kul att höra att intresset verkar öka och att det är så stort intresse för att skaffa sig en grangärdedräkt. Ja, det är många yngre som vill ha det. Jag har gjort 2 mansdräkter alldeles nyligen till 30-åriga killar. Ja. Och jag håller på att sy om en dräkt. Vad kan hon fylla då? Hon fyller 50 tror jag. Men i alla fall, det är väldigt många yngre som är intresserade. Ja, det är ju väldigt roligt. Ja. Märker du att det kommer något intresse för att lära sig det här med dräktsömnaden då? Att, Nej. Nej. Utan man vill köpa en färdig dräkt. Helst så vill de ju köpa en med begagnad färdig då. Ja. I första hand då. För
För det kostar mer att få en uppsydd. Ja. Det kostar mycket pengar. Ja, såklart. Och även det här materialet som är handgjort, det kostar mycket pengar. Men å andra sidan, när man skaffar sig en dräkt, då Ja. har man ju den hela livet. Ja. Så om man skulle slå ut den på en livstid så blir det ju inte så många kronor. Nej, Egentligen. det är en investering och Ja, skaffa en sån här dräkt. För då har man någonting, när man ska på något speciellt, då har man vad man ska ha på sig. ja. Det går alltid hem både på begravning och bröllop och andra festligheter. Ja. Barbro, det var väldigt roligt att få komma hit och höra om grangärdedräkten. Och du ska ju också visa lite olika varianter om en liten stund. Men positivt att höra att grangärdedräkten lever. Ja, Och stort tack att vi har fått komma hit och prata med dig från Dalarnas museum. Vad trevligt. Ja. Ja, nu har vi kommit in i lågnätsstugan på hembygdsgården här. Och här inne står grangärdedräkterna upphängda på dockor. Och här har vi en dam och en herr, en flick och en pojke som står. Och det här är senaste versionen av dräkterna som vi gör dem nu. Och jag har den äldre versionen på mig med bomullsblus och tyllspets på mössan, på hättan. Men idag då har vi handknypplad spets på hättan och handknypplade spetsar på blusen. Och likadant mellanspets på blusen. Och blusen består av linne. Och sen är ju det andra handvävt ylletyg, randigt, och det här gröna livtyget då. Sen det som skiljer, det är väl sjalen då. Det här är en lite större sjal, den är röda rosor på röd botten och det är yllemuslim och det är precis vad det står i papperna. Men sen som jag har då, jag har ju en yllemuslim, det råkar bli blå blommor då. Och det är lite olika vad man får tag i när man ska ha en sjal. Och då är det många som vill ha de här blå blommorna, tycker det ska vara det. Då får de ta den här lilla sjalen som flickan har på sig. Den har blå blommor, men den är utav bomullstyg. Lite stelare då, men den går lika bra den också. Sen ser ni herren här borta då. Han har också ett randigt tyg i granna färger och randningen är efterrandad. Och på förkläde är det ju jämna ränder, liksom liksidigt hela tiden, men inte på här. Och sen har han en linneskjorta och sen är det broderade korsningsbroderier på krage och på handled. Och han har även en gran på kragen, fast det syns ju knappast när han har den där rosetten, men han har en gran på kragen också. Och sen har han tofsar här nere på byxorna då och 3 knappar här nere och det är tändknappar. Och pojken har ju likadant som pappan kan man säga, fast i mindre format då. Och flickan, hon har ju lika som mamman fast i mindre format. Men det som skiljer, det är ju förklädet. Det är efterrandat istället för den här randningen då som flickan har. Och sen har flickan en mindre brosch och det är en sån här allmän brosch till allmänna dräkter. Och damen, hon har den här broschen och den är speciell för Grangärde. För den är efter Grangärdes sockenvapen som var en gång i tiden.